Säg dyrkslag. Aldrig i livet. Smörgåstårta. Nej, nej, nej. Hamburgare är också roligt. Alltså, jag ställer jättegärna upp och gör en språkpodcast en annan kväll om vi bara kan sätta igång med spelsnacket. Hej och välkomna till Språksnack! Språksnack! Med språkvetan Kapus. 90 minuter när vi bara ber mig säga olika ord. Snälla, säg smörgåstårta. Snälla, snälla. Har vi tagit rullebör eller hur? Hej och välkomna till Spelsnack avsnitt 126, och idag har vi Bobster och vi har Emma. Yes. Vi har Jimmy. Ja. Och vi har vår specialgäst som slurar ljuk, Kopus. Hej. Du kan inte låta det minsta skånsk när du åtminstone sa hej. Nej. Kan inte du bara försöka prata riksvenska hela avsnittet? Nej, stockholmska. Men riksvenska. Fast... Nej, stockholmska är inte riksvenska. Nej, alltså, jag var kan riksvenska. Inte... Jag kan verkligen inte. Försök nu, Kapus. Vi har härma skånska hela uppvärmningen här. Nu får du fan härma stockholmska. Hur kommer det sig att det är jävligt kul att härma skånska, men det är inte kul att härma stockholmska? Vittvin. Karolina, men... jag ska dricka något av vittvin. Mm, så gott. Välkommen till Lidingö. Och bubbel. Det är ungefär som att man har en kaka fast i strupen som bara sitter där och bubblar liksom. Jag sa det lite mer som en istapp, att det är jättekallt så här. Mm. Men att man liksom har den som det sticker in hela vägen in halsen. Mm. Kapus, kan du härma stockholmska? Mm. Ja, det kan jag. Oh! Impressive. Vad oväntat. Men nu hörde du vad jag sa. Ja, men eller hur? Behöver inte subtitles till det här avsnittet. Men Kapus, du var med, vad var det vi sa, 3 år sedan? Oh. Nej, typ, inte 2 år sedan. Var inte det till och med avsnitt 26? Oh my god, det hade varit asroligt. Jag tror fan att det är det. Var inte det ditt första, Robin? Nej, mitt första var avsnitt 7. Var någonting speciellt med 26? Eller om du var 28. Ja, 26. Jag var inte det där? Vad hette det avsnittet? Bill Gates loggar in. Nej, det var någon annan. Nej, menar du årets såsämligheter? Nej. Det var ta med fan avsnitt 26. Titta! Du har inte varit med på 100 avsnitt, Kapus. Nej, just det. Tack välkomna för det, tillbaka. Varsågod. Men vad är oddsen? Det enda jag kan tänka är hur sjukt länge sedan det var Xbox One kom. Eller hur? Det är verkligen inte next gen längre liksom. Men då är det så här, känns det som att den här konsolgenerationen har kickat igång ordentligt som typ 360 gjort vid samma tidpunkt? Alltså om vi jämför vilka spel som, nu ska vi se, Xbox One är inne på sitt, jävlar, nu har Kapus en muskelbil i sitt hus. Vad är det, tredje? Den till och med rullar sin motordjur på skånska. Det är säkert några motorcykelknuttar som såg en Pokémon. Skåneraggare! Ska jag alltså... försöka rullebröd? Vad är det? Måndagsnöje. Alltså du är bättre skåning än vad jag är. Jag vet! Slura ljug! Slura ljug! Nej, men alltså, jag känner alltså, har det kommit... Alltså har det tagit längre tid för den här generationen att kicka igång ordentligt med spel? Alltså som man verkligen känner såhär, wow, det här var bra jämfört med förra. Det beror nog på vilken konsol man tittar på. Jag skulle säga att PS4 kom igång snabbare just för att den hade en mer smooth lansering i Sverige än vad Xbox One hade. När Xbox One väl kom i kapp, då nu tycker de ligger mycket jämsides. Men Xbox One, det var ju typ, även om man ville ha en så var det typ omöjligt att få tag i en i Sverige under typ första halvåret, året. Det var ju helt sjukt. Jag kommer ihåg att du var så himla exklusiv som hade en Jimmy på loading. Alla bara, oh my god, Jimmy on Xbox One. Vi fick alla restsex på honom. Tack vare Kapus då. Exakt. Och precis, man måste ha en Kapus till och med för att få en Xbox One. Ja, Kapus smugglade in en Xbox One till mig från Tyskland. Va? Nej, från Skåne. Nej. Han åkte till Tyskland. Land. Smög runt i katakomberna i Danmark för att komma hit. Jävla Danmark har numera katakomber. Tog omvägen via Legoland. Över Öresundsbron.
Det här var innan flyktingkrisen, så det var mycket lättare då. För sådana som kapus så kom in i landet. Ja, men precis. De släppte in honom igen. Med sitt fake leg. Och sen jag lovar, jag är svensk. Och sen så... och de bara, va? Ursäkta, vad säger du? Släppa förbi, vi så, förstår inte. Och likt Breaking Bad-style så gömde han Xbox i så här stora så här såsdunkar. Och skickade upp dem till Enköpings Ican. Så att Jimmy kunde bli unik på loading. Mm. Precis. Nej, men anledningen till att jag verkligen ville ha en Xbox One just då... Okej. Okay. Bara för att ingen annan hade. Nej, men Titanfall skulle släppas då. Jag ville spela det på en gång. Mm. För Titanfall var awesome. Var Titanfall i lanseringen av Xbox One? Nej. Utan det kom i mars. Och jag köpte min Xbox One i slutet av januari eller februari. Första spelet jag köpte var Peggle 2. Ja, det var nära. Men alltså, det är jättekrångligt. Alla kan väl hålla med om att det var en jättekrånglig lansering av Xbox One. Man visste ju aldrig när den släpptes i Sverige. Nej, för att det var typ... Nej, men ingen var ju typ intresserad. Men det är ungefär som Pokémon Go. Man vet inte när det släpps ens. Man vet bara att det finns och alla vill ha en. Det ska komma närmaste dagarna. Men alltså, jag känner bara... De närmsta dagarna. Bästa release-datumet jag har hört hela mitt liv. Ja, men det är typ så. Men alltså... När kommer det de närmsta dagarna? Men jag känner, Xbox 360 släpptes 2005. Och tre år in på den livscykel var det 2009, då hade du redan kickat igång det. Då hade du typ redan fått Mass Effect, Bioshock, Dragon Age skulle komma. Alltså första Modern Warfare hade kommit. Liksom det var helt outstanding. Och jag kände att den här generationen, det är mest liksom så samma. Alltså vi har typ Assassin's Creed och COD. 18. Och liksom... det är väl en trend överlag tycker jag just nu också. Att det är inte mycket nya IP:n. Där har Microsoft betydligt bättre än Sony. Alltså Sony har ju typ... Jag tycker alltså, båda är rätt dåliga på det. Ja, fast ändå, vi har fått typ så här... Alltså jämförelse med då så tycker jag att det är rätt dåligt. Men tror du inte det också att typ... För det var också en grej, här i veckan har det också blivit så här mycket att typ att videovåld, GTA är farligt, jag vet, som det händer varje år. Att det är liksom så här, någon får en jättebra idé på typ Expressen och bara, tv-spel. Vad känner jag till om tv-spel? Jo, det alla andra har skrivit om tv-spel, det vill säga att GTA lär unga män att våldta kvinnor på grund att man kan skjuta prostituerade i GTA. Det är typ det känns grejen. Som att det ändrar lite grann så här, nisch också på den. Så här, ibland så är det ungdomar generellt blir våldsamma, men det känns som att när man väl hittar så här ett samhällsproblem så kan man nita fast det lite grann. Så här, ungdomar men det är alltid GTA. Och det är så här, mina 10-åriga elever spelar GTA och pratar om hur de typ går på strippklubb och det är typ hemskt. Men det jag tycker bara, inte Jimmy. Nej, men alltså det är så här, men så här, varför tänker ingen på föräldrarna egentligen? Ja. Hur kom vi in på det här? Nej, men det är för att jag kommer till min poäng. Lugn nu. Okay. Mm. För då tänker jag så här. Ja, nej, men just det här med att men just det här med att hur branschen egentligen ändrar sig, och den är ändå alltså spel idag riktar ju sig mer mot en vuxen publik än barn. Men alltså var det typ så här GameCube, PlayStation 2, då var det liksom alltså vem gör en spel för barn idag? Men det är väl för att jag känner att spel har blivit någonting mer än bara liksom den rutan. Utan det har blivit liksom mer accepterat som en kulturform. Vilket betyder att den också tar fler uttryck, tror jag. Fast så att det liksom riktar nej. Sig till mer plus att man ser hela så här, teknikhanteringen kring unga har bara gått ner i åldern. Så jag tror liksom att det blir så här... dålig relation mellan att vi har fler spel som riktar sig uppåt till högre medan åldrarna på de som kan klara av att hantera liksom, den här tekniken sänks så att det blir liksom som en relation som bara går fel där. Om man tänker så här, mainstream-spel liksom, om man tänker det som visas på E3 och sånt, inget av det riktar sig till barn längre. Alltså det är typ... Just Dance! Fast ifall man ska rikta till barn så är det väl mer, man pratar väl mer om familjespel i sånt fall. Jo, alltså den enda egentligen stora utvecklaren som gör det är typ Nintendo. Ja, jo, precis. Men man tänker liksom så här, typ stora spel på PlayStation 2, så här, Jack and Daxter, Ratchet and Clank, går att spelas av, liksom, det är ju liksom barnvänliga spel. Liksom fun typ. Det är ju inte, alltså, ta Uncharted 4 till exempel, det är ju inte alls ett spel för barn. Liksom, Sen samtidigt så även fast liksom så här, blicka bakåt i generationen så är det svårt att hitta något spel som är så här barn. Mm. Faktiskt. Alltså vilken generation tänker du på? Ja, men backa i till Xbox 360. Ja, barn. Men precis. Nej, men det är där ändringen har skett. Okej, okay, men första Xboxen? Ja, nej. PS2-an? Ja, men PS2-an var mycket mer än barnkonsol. Alltså så här JRPG och sådana grejer. Så mycket, så här, och fast det är verkligen barn.
Alltså vi var ju barn när vi spelade. Jo, jo, förvisso. Men var det fortfarande verkligen barn? Alltså ja, även fast alltså, vi var barn, ja, alltså, betyder inte det att det bara är för barn. Nej, men alltså det, spel idag riktar sig helt annorlunda. Det är en annan målgrupp idag. Liksom fast att det, när kom klivningen? Alltså jag tycker det. Alltså okej, vi kan ta Xboxen generellt tror jag riktar sig mer mot en äldre publik. Ja, precis. Med typ det Halo och lite sådana grejer. Det är lite tråkigt. Alltså jag vet inte, men jag tror att anledningen till det är för att dagens barn spelar på typ en iPad. Ja, precis. Det är fullt möjligt, ja. Där har vi ju, alltså där det finns ju massa så här lek- och lärspel och liksom så här glatt. Det är sant, det är sant. Ja, och där har man alla de här liksom Angry Birds och det här mer barnsliga spelen. De behöver inte finnas på Xbox längre liksom. Det är mer lättillgängligt. Jag tror det handlar om det, alltså att det alltid finns till hands. Mm. Det är därför jag tror också Nintendo DS slog så himla starkt. Just tror jag också mer bland barn. För att det var perfekt liksom att ha överallt hela tiden distraktion liksom, och alltid ha någonting att göra. Så skiten är ju bärbar också. iPaden är ju bärbar. Liksom bara ta med i bilen. Det är många gånger också billigare. Ja. Ja, tills barnen får tag i kreditkortet och ska köpa typ allting som finns i typ Clash of Clans eller något sånt där skit. Och sen är ju vuxna människor är ju en köpstark grupp för de har pengar. Mm. De har inte tiden att spela, men de har tiden att spendera. Så att det är ändå intressant liksom att spela. Alltså, många tror ju säkert fortfarande att spel är töntigt och till för barn. Liksom, men... Ja, det tycker jag. Alltså, det gör det. Välkommen på podcasten. Trevligt. Nej, men ta typ Inside. Alltså hade typ ett sånt spel gjort typ till SNES eller något, så hade det varit ett 2D-spel liksom, som man hoppar runt på. Och nu säger jag skulle ju inte sätta ett barn framför Inside. Alltså, intressant själv, att du säger... Okej, ifall du hade varit barn, hade du spelat Inside? Det vet jag inte. Jag vet inte om jag hade varit intresserad av det. Nej, men jag hade ju antagligen fått spela det ändå. Om jag hade fått bestämma nu, om jag hade liksom haft ett barn här, så hade inte jag bara, men spela Inside, det är skitbra. Jag tänker också nu när du nämnde Inside här, 2D och sådär. Jag tänker mig just nu när tekniken går framåt och man kan göra mer levande spel på det sättet. Även om Inside är 2D så har det ändå så här levande atmosfär och så vidare. Hur det kanske var svårare att göra de här berättelserna som man ville göra för vuxna i 2D. Alltså i pixel. Mm. I den begränsningen som fanns tidigare. Så jag tänker mig, jag kommer inte på jättemycket läskiga spel som jag spelade när jag var yngre. LOL för att jag var liten, men som existerade då. Liksom. Det kanske är svårare att få den upplevelsen i det begränsade utrymmet. Liksom. Bortse från PC och då så såg jag Inside i pixel 8-bit. Liksom, men ifall man bortser från PC så var väl typ PlayStation 1 den första att släppa ett skräckspel så. Vilket var det? Var det... Nej, kom inte typ Alone in the Dark. Kom inte typ någon sån Amiga eller någon sån där. Jo, alltså det fanns ju en del skräckspel tidigare. Det fanns ju redan på arkadspel. Fanns ju skräckspel som var förbjudna i vissa arkader och sådana grejer. Men jag menar, det var ju bara det att det fanns inte lika stor marknad för det. För de som var intresserade av skräckspel hade inte upptäckt tv-spel ännu. Ja, jo. Så att, jag menar, det kom ju mer sen med bättre teknik liksom. Ja, men precis. Och så att man kan liksom... Jag tänker på skräckfilm också. Om man tänker... mer åt det mediet, då är det så här, nu kan man göra mer effektfulla, man kan använda mer effekter för att styrka sin berättelse i film, men tidigare så var det verkligen, som jag upplever, att man behövde någonting speciellt i en film för att göra det kusligt. Man behövde en riktigt bra liksom så här, story för att göra det kusligt bakom kulisserna på något sätt, så det liksom, man behövde inte det här grafiska på samma sätt, så man kanske behövde det även i spel. Mm. Kanske. Intressant det här med skräckspel överhuvudtaget. Jag vet, när fick det riktigt genomslag med skräckspel så? Alltså typ Resident Evil, första Resident Evil måste ju vara en sån där skräckspel på ett tag. Och sen dog det typ ut. Ja. Alltså det var ju typ... Alltså det fanns Resident Evil 4, typ. Ja, jag skulle nästan säga Fatal Frame som kom till PlayStation 2. Det var ju ganska hett ett tag. Och sen så typ... dog det ut någonstans mittan tills Steam blev riktigt stort och det började släppas liksom så Amnesia och de där. Sen tog ju skräckspelen fart ordentligt igen. Ja, inte minst nu med VR. Ja, men precis. Och det känns som att skräckspel kommer lite med ny teknik varje gång. Ja, men det har ju lite att göra med att man, alltså när man testar ny tekniks gränser liksom, då arbetar man mycket mer med effekter och sådana grejer istället för att försöka göra något annat, så liksom så här, men vad kan vi göra i VR liksom?
Jag vill så gärna spela. Har du spelat skräckspel VR än, Capus? Jag har inte spelat ett av de här alltså rena skräckspelen, men jag har spelat spel som har skrämt mig. Vad heter det då? Shop Manager. Nej, men det jag spelade här om kvällen, så spelade jag The Soulless Project, heter det så. Oh, det är ju inte bara VR-spel, men jag spelade det på VR. Klockan var typ så här 2:30 på natten. Och så ska man ner i en grotta för att man hör något ljud nere i grottan. Och det var riktigt, riktigt creepy. För när man kommer längst ner så kommer man liksom in i ett rum där det är fullt med så här öppnade ägg, precis som Alien. Ja, okej, nice. Och då liksom bara vände man om och gick åt andra hållet upp på grottan och stängde av spelet. Det är så här, nej. Att det blir ju, det blir, man reagerar ju på ett annorlunda sätt. Alltså jag har aldrig varit en sån som gillar skräckfilmer och såna grejer, men... Så du hade inte den svåra tonårsfasen när man bara skulle se på skräckfilmer? Nej. Men det... Vad hade du för tonårsfas, Kappus? Jag rullar mina R. Jag vet inte, det går inte att förklara i ord. Du är kvar där, med andra ord. Jag tror vi ska höra om så här Kappus tonårsfas, kanske så här... En stor, fet, explicit tag på podden. Kompis lilla år. Alltså, jag skrattade lite innan du sa det här att angående att när man, alltså på PS2, att man spelade andra spel för att man var liten. Ja. Jag har ju inget minne av att jag spelade Jack and Daxter. Jag kommer ju bara ihåg att jag spelade GTA 3 och GTA Vice City. Okej. Alltså, jag spelade inte heller så mycket Jack and Daxter. Så. Alltså jag hade ju i princip en GameCube, så att det är med allt Nintendo gullegull som finns. Liksom, så att, ja, därför Jimmy mindes alla barnspelen. Nej, men du hade också en GameCube. Ja, fan. Jag kommer fortfarande ihåg första gången jag träffade Jimmy. Och han sitter och gamar på en Call of Duty på ett GameCube. Och dricker Vanilla Coke som jag hade för övrigt släpat upp från Skåne. Ja, dragit igenom bechamelfabrikerna. Och kan liksom på något sätt försöka inbilla sig själv att GameCuben, att den kan spela ett spel som Call of Duty på ett vettigt sätt. Liksom. Det var inte Call of Duty, det var Medal of Honor, European Assault. Ja, just det, Kaput. Ja, precis. Vi spelar Red Steel på den här spelträffen också. Ja, det gjorde vi faktiskt. För övrigt, oh, den spelträffen... Det var inte det som typ det första Wii-spelet som skulle ha så här one-to-one... Ja, precis, med Svärdfighter. Fan vad dåligt det spelet var. Eller hur? Men det också var så här kul grej liksom, att få testa liksom, grejerna. Alltså Wii Sports är typ en av de bästa spelen på Wii fortfarande. Ja. Hur ska den här diskussionen komma nu? Wii Sports är fantastiskt. Vänta nu, jag har för mig att det var Kapus som inte höll med. Stämmer det? Nej, alltså, det är Oliver. Oliver som hatar allt som är typ glatt. Ja, tyckte Wii Sports var, alltså med tanke på tekniken, så var Wii Sports ett jättebra spel. Alltså så här, det visade ju verkligen hur handkontrollen funkar, och hade skitkul med det. Ja, alltså bowlingen och golf, alltså. Det är ju skrämmande hur mycket man spelade egentligen. Alltså. Ja, jag spelade över 100 timmar. Ja, det gjorde nog jag också. Alltså jag fick till och med pappa att spela Wii Sports, han som aldrig har rört ett spel. Han typ, när han kom hem från jobbet, han bara, ska vi spela? Alltså helt beroende. Helt sjukt. Jimmy fick se spelberoende och uppenbara sig framför sig. Jag fick ju typ göra som med IT-spelen, som det spelet. Jag fick gräva ner det spelet i cementen någonstans utanför, så jag fick lämna mig fred. Oh, jag köpte ett sånt spel förresten. Vad sa du för något? Du grävde ner i cement? Jag köpte ett av de spelen de grävde ner i New Mexico Atari på eBay nu när de grävde upp dem. Det var riktigt bra faktiskt. Ah, fuck, vad kostar det? LOL. Jag kommer inte ihåg vad jag betalade för det, men jag köpte... men det var inte jättedyrt. Jag köpte, alltså de dyra var ju E.T. för att det var de som var så kända att de grävde ner E.T. Men jag köpte Asteroids för att jag har Asteroids arkadspelet, så jag tyckte det var lite kul. Men det var jättehäftigt, man fick med sig den liksom såhär, signerad av borgmästaren från staden och såna grejer. och där är liksom såhär grus i påsen och jag vet inte. Det var en rolig del av tv-spelshistorien liksom. Vad är er stad känd för? Vi grävde ner skräp. Eller hur? Men en dag så kommer de komma ihåg oss. Gräva upp alla tv-spel. Kapus! Det här var det som startade kraschen. Liksom. Sparken, dyr! De här spelen som jag har här, de förstörde i princip hela jävla branschen. Fram tills Nintendo släppte sitt system. Liksom. Ja. Ja, men du, Kapus, du har köpt en Vive. Det stämmer. Ja, berätta mer. Jag kan inte släppa det. Förlåt. Jag vet inte. Jag har varit ganska kritisk till VR nu under hela tiden. Alltså man tänker från att de utannonserade första Oculusen. Alltså typ de senaste 3 åren som VR har varit riktigt aktuellt igen.
Så jag var väldigt tveksam, inte tyckte det verkar vara särskilt kul. Och man provade DK1 och var inte särskilt övertygad heller. Men så nu för typ en månad sen så hade ju webbhallen en sån här man kunde prova på, Vive. Och jag, då blev jag väldigt, väldigt, väldigt övertygad faktiskt. Oh, varför? På grund av handkontrollerna. Alltså det var som första gången när man inte bara sätter på sig ett headset och typ kollar på grejer, utan att man kan integrera med spelet. Och det chockade mig hur snabbt jag i alla fall blev, alltså glömde bort att jag var liksom inne i, alltså att jag var inne i tv-spel. Alltså man var helt inne i det. En drake, ja man tackar. Nej, men jag har hört det där också, att folk som liksom har, bland annat jag har sett det här av Shop Manager eller vad fan det heter. Det är så roligt. Job Simulator. Job Simulator. Ja, det är ett av de spel man fick testa, exakt. Ja, och då var det någon som, jag såg någon som spelade det och spelade den här mekanikergrejen. Och han hade ett verktyg i handen. Och sen så när han skulle släppa ner det, så vad heter det, släppte han ner verktyget, så bara, gud vad nära jag var på att släppa min egen kontroll där när jag gjorde det. Mm. Att man liksom tror att det är ett verktyg man håller i handen. Ja, ja. Och min kompis filmade mig faktiskt när jag testade Viven första gången. Och där är ett tillfälle just i Job Simulator också där jag kommer inte ihåg exakt, när jag tappar någonting ner på golvet under så här skrivbordet i den här office-miljön. Så då ska jag liksom bocka mig ner och plocka upp det. Och helt naturligt lägger jag handen på bordet för att stötta mig. Och snubblar på golvet. Och lite därför tänkte jag såhär, wow, det här är riktigt awesome. Oh my god, jag snubblar, måste ha det här spelet. Direkt. Ka-ching! Men man har ju hört många sådana historier liksom där, att alltså många sådana som har varit med och demat då Vive har liksom sagt det till personer liksom, att du tog precis upp ett objekt som inte finns fysiskt och la det på ett bord. Helt utan liksom att inte ens tro att det är där liksom, att det är liksom så naturligt. Så det är jättehäftigt. Och du köpte den här då efter att du testat den då, eller? Ja, precis. Jag bokade den då när jag var i butiken, så plockade jag upp den några dagar senare. Så det är skitkul. Alltså jag kan inte komma ihåg någon gång där jag gick från inte intresserad till 100% övertygad på en 13 minuter demo liksom. Det var helt sjukt. Var det värt de pengarna som du har investerat hittills? Och hur mycket var de pengarna på? En Vive idag kostar 9 500. Så att det är klart att det är inte billigt, men samtidigt alltså så här, alltså jag kände liksom lite så här att detta är typ nytt, det är kul, det är nu man vill vara med liksom. Sen absolut, man ska komma ihåg att alla spelen som finns idag är ju inte, det är inte fulla AAA-titlar där du betalar 600 spänn och så spelar du i 30 timmar per spel, utan det är mycket mer tech-demos, indie-spel som visar olika tekniker, men tycker man det är kul så absolut, då är det bara att köra liksom. Och en dator måste man ha till det här då, antar jag också. Jo, det måste man ju. Hur redig ska den vara? Vilket ready? Ja, alltså nu har jag inte specifikationer framför mig, men något sån här gaming-PC. Alltså det är en high-end PC helt enkelt. Ja, absolut. Har du testat Super Hypercube? Förlåt? Super Hypercube, har du kört det? Nej, det känner jag faktiskt inte till. Det borde du testa. Jag har inte testat det själv, jag har bara hört att det ska vara bra. För det är typ det jag är mest sugen på. Det är någon form av pusselspel, du ska liksom... Du har det är som hole in the wall. Du har ett hål som kommer närmare och närmare, och sen har du liksom en form då som ska passa i hålet, och så måste du typ vända och vrida på det och titta liksom över och under, så du vet hur du ska vrida det här objektet. Frågan är om inte det kanske är ett av de Oculus only spelen, är det inte det? Kan det bara vara Jimmy Oculus? Är så jävla accurate med sina spel alltså. Oculus only. Jag visste inte om det var Oculus inte. Jag har bara hört Super Hypercube. Jag vet inte, ska komma till PlayStation VR sen. Det är nog ett, undrar om det inte är ett av PSVR only spelen. Det kanske det är. Ja, då har man ju satt pengarna på rätt häst då. Detta är ju just det här med exklusiviteterna i VR-världen. Det är ju ett ämne som är väldigt intressant att diskutera. Ja, alltså jag känner väl... Det är väl lite så här att vem ska man satsa på? Alltså Vive verkar ju vara det bästa alternativet. Alltså om man tänker bara vilket är bäst. Inte bryr sig om pris överhuvudtaget. Ja, men vi säger bara vilket headset är bäst. Då verkar många vara överens om att det är Vive.
Ja, fast, alltså, på grund av handkontrollerna antagligen. Ja, precis. Jag tror, om man kollar rent på själva headsetet så är det, nu har inte jag provat consumer version Oculus Rift, men de flesta säger att den är lite bekvämare och du vet, ska vara lite mindre så här screen door effekt och lite sådana grejer. Men de launchar ju fortfarande den som en sit down experience. Alltså du ska sitta ner, du ska ha 180 grader framför dig. Och jag tycker att det är skittråkigt. Alltså jag är inte intresserad av 6000 kronor för att sitta i en soffa med en skärm jättenära mina ögon. Hoppas vi ramlar på golvet lite och slår sig. Real life experience. Ja, men det är, alltså så är det ju. Men jag håller med. Och sen får man också se nu med Oculus Touch, deras kontroller. Frågan är ju vad de kommer att kosta. Alltså jag är svårt, alltså jag är inte övertygad om att Oculus kommer att vara billigare än Vive när de väl släpper handkontrollerna. Så att, jag vet inte, det enda är väl att PSVR kommer ju vara billigast av alla. Så mycket kan man ju säga utan tvekan. Och har en jättestor liksom, användarbas redan som inte kräver att du köper en ny dyr maskin. Liksom. Exakt. Det som jag tror blir PSVRs akilleshäl är ju handkontrollerna än en gång. Alltså Move-kontrollerna är ju, de har ju rätt många år på nacken. Och det är väl det de flesta som har testat den nu också säger, att själva headsetet är fantastiskt, men handkontrollerna hänger inte med överhuvudtaget. Alltså de är inte tillräckligt tekniskt utvecklade, liksom, vad man ska säga. Kommer de göra någon form av nysatsning på att faktiskt förändra de handkontrollerna på en gång, tror ni? Det verkar inte som det. I PlayStation? Uh-huh. Inte nu, tror jag. Men jag tror nog att man kan, om man börjar titta framåt och se liksom hur det säljer och sådana grejer, att kanske till typ PlayStation VR version 2 kanske man liksom kollar fram. Det tycker jag är jättedumt. Jag tycker det var ett mycket smart av dem att göra en ny handkontroll, bundla den med headsetet nu direkt. Håller med. Men eller hur, jag håller med. Absolut, det tycker jag också. Men förmodligen så sitter de säkert på en jävla massa Move-kontroller som ska säljas. Ja, de känner sitt opportunity här. Sen får man här, hoppas på att de verkligen stöder PSVR, för att vi vet, alltså, Så titta bara på Move, liksom, Move sålde väl ändå rätt okej. Och sen så bara nej. Det liksom, det hände ingenting med Move. Vi PS Vita likadant. Men sen samtidigt så tror jag också så här, PS Vita att VR, inte så bra. VR är ju liksom lite nya grejen, kan jag uppfatta det som. Och därför, ja, så det tror var jag ju, det var ju när Move också kom. Då var det ju nytt med den här rörelsekänslan. Så alla bara, det funkar bra för Nintendo, jo, men Wii. Var inte de samtidigt lite efter då? Ja, precis. Nu är de ju i framkant. Men samtidigt så, när Microsoft släppte sin Kinect så var de ju också efter. Men det var lite annorlunda, men den sålde ju, alltså Kinect sålde ju helt sjuka mängder. Precis, och Kinecten var ju också lite annorlunda och då var de också lite i framkant. Men jag tror inte att, alltså, jag tror att om Sony hade gett ett annat stöd till Move och verkligen liksom, alltså på riktigt satsa på Move, så tror jag det hade varit en annan. Men det kändes mest som att men de försökte liksom lite snabba pengar så att alla som köpte liksom en Wii ska liksom köpa Move. Men så handlar det väl också om att utvecklare ska tro på idén också. Och att jag menar, Move är ju liksom en rolig grej ett tag. Det är liksom, sen så VR-delen, så kan jag känna att den största hindret som man måste komma över när det kommer till VR, det är ju hur man rör sig framåt som sin karaktär. Och det är just det som är grejen med VR just nu, tycker jag. Att just nu är det ju en early adopter-grej. Det är mycket tech-demos. Ingen vet riktigt hur spelen ska se ut. Ska man sitta? Ska man stå? Du vet, som du säger, hur ska man röra sig? Det kommer att krävas att något företag tar led och visar hur spelen ska vara. Och jag är rädd att det företaget inte kommer att vara Sony. För att jag tycker inte de brukar vara så duktiga på det. Ja, det är möjligt. Det är fullt möjligt. Där tror jag mycket mer på antingen Valve eller Oculus, liksom. Det är kanske rent om möjligt att det blir som så att det är lite tech-demo som faktiskt visar hur det ska gå till. Alltså, sen behöver inte nödvändigtvis vara någon av de som tillverkar VR-spelen eller VR-headseten som faktiskt gör det spelet som man bara, oj, det här var alltså, grejen. Jag tänker inte nödvändigtvis bara det, att vem som gör spelen, men vem kommer att få se marknaden med rätt teknik och vem kommer att liksom kunna uppmuntra utvecklarna på rätt sätt. Jag menar, det är likadant här nu. Vill utvecklarna ha Move-kontroller? Alltså, är det som krävs för att de ska kunna göra det perfekta VR-spelet? Eller likadant med, man tar det här nu med hela debatten med exklusivitet, och är det som marknaden behöver för att det ska gå fram, liksom? Jag vet inte. Det är ju, jag läste någon sån här typ opinion piece också, som jag tror att Oculus kommer till slut liksom, alltså typ Oculus kommer typ, och Vive kommer typ gå ihop till slut, för att Oculus har Facebook i ryggen och har så himla mycket pengar att de liksom kan ta den tekniken sen till slut, så att det blir ett headset. Jag tror alltså inte flera det, år faktiskt. Framåt då, inte bara nu. Jag tror inte det. Det är ungefär som att säga att PlayStation och Xbox skulle gå ihop, tror jag. Ja. Tror du verkligen? Ja, det är svårt att säga. Ja, men det är vad jag tror i alla fall.
Ja, sen just nu, alltså alla saker som Oculus har gjort nu de senaste veckorna, månaderna, alltså de ligger så dåligt till hos liksom PC-spelare. Det var någon som skrev också nu att de har inte sett ett företag få ta så mycket skit sen Microsoft sa att Xbox One skulle vara always online. Liksom. Alltså, de har en sjuk uppförsbacke för att få tillbaka folks förtroende. Liksom. Jag tror det kommer bli riktigt svårt. Och där, visst, de har pengar från Facebook, men Facebook i sin tur är ytterligare ett företag som typ alla hatar. Så det, det hjälper inte. Ja, det är sant. Vad är det för drag av Facebook egentligen att köpa upp Oculus? Ja. Alltså för att alltså, när de köpte Oculus så tänker de inte att det här är framtiden för spel. De tänker att det här är framtiden. Ja. För liksom sociala upplevelser. Ja, precis. Liksom. Ja, absolut. Och sen liksom att VR är ju så mycket mer än spel, även fast det börjar här. Liksom. Sen klart en helt vanlig investering också, att de tänker att det kommer att dra in massa pengar. Liksom. Antagligen. Precis. Men det steget är liksom givet. Men på något sätt så känns Facebook och Oculus ganska frånkopplat varandra. Jag tycker det, just nu. Ja, jo. Så är det. Men då är frågan, vilken tanke har Facebook med Oculus? Har de liksom en tanke av att... för mig så är det så här. Facebook är enkelt. Det är liksom ingenting jag kommer dra på med ett headset för att liksom scrolla igenom Facebook. Om man säger så. Så att alltså, jag ska inte se hur de gifter sig. Jag tror inte att de kommer göra det heller. Jag tror mycket mer det är som deras såna här konstiga outreach-programs, att de ska skicka upp liksom satelliter för att fixa internet till Afrika. Massa företag gör ju såna här konstiga grejer. Det känns mycket mer som att Oculus är den typen av investering för Facebook. Ja, okej. Det tror jag. Facebook är större än Facebook, om man säger så. Det är inte bara Facebook-sidan längre. Precis som Google inte bara sökmotorn. Liksom. Precis. De har... mycket pengar liggande. De måste spendera det på något. Liksom. How do we get this money off our hands? Lite så är det ju. Ja, men det kan hända, kanske vara ett missförstånd egentligen. Mark Zuckerberg såg bara Oculus, men sån där vill jag ha. Och alla så här banknissen, vi köper företaget. Vi gör han nöjd. Mark wants Oculus now. Get it! Sparken dirr om inte fixar det. Men sen är det också, det är ett företag man glömmer bort, Microsoft. Nu när de utannonserade Scorpio och de snackar VR, vilket headset ska de ha? De har ju redan ett litet partnerskap med Oculus. Ja, exakt. Och jag kommer ihåg när de utannonserade det partnerskapet för, nu är det några år sedan säkert. Ja, det är väl typ ett år sedan nu väl, tror jag. Det är väl ännu mer, tror jag. För då snackar man så här, men kommer Oculus någon gång börja fungera på Xbox One? Och då var det så att, men det kanske liksom någon gång i framtiden. Men det är frågan också, med tanke på vad Microsoft gör liksom med både, alltså hur de gifter samman både Xbox och Windows, att det kanske säger att du kan använda Oculus eller du kan använda Vive. Liksom Xboxen blir mer som en dator, så att det är inte nödvändigtvis att de håller på ett headset. Det är såhär, varför inte båda liksom? Why not both? Ja, men alltså, det är så kul med Microsoft nu när de lägger i underläge, för de öppnar en jävla massa nya dörrar. Alltså det jag tycker är mest spännande är när de sa att vi vill köra, alltså vi öppnar upp för att kunna köra crossplay mellan PS4 och Xbox One liksom. Alltså bara att de öppnar upp den möjligheten liksom att det borde kunna gå liksom, vi tycker att det här ska gå, är jättespännande. Tycker jag i alla fall. Faktiskt väldigt spännande, för att jag tror att alla kan gynnas utav den möjligheten faktiskt, att liksom kunna crossplaya på det sättet. Nej, men inte, alltså, något som gynnas mest, det är ju spelen. Alltså, precis. Ta liksom ett spel som, om man tittar nu på hösten liksom, när vi har typ 3-4 stora shooters som kommer ut inom veckor av varandra. Och varför dela upp den spelarbasen på två, och vilken riskerar att det drunknar, istället för liksom att ta ett spel som Titanfall 2. Alltså jag tror att Titanfall 2 kommer att ha jättesvårt att slåss med både Call of Duty och Battlefield i höst. Och Gears. Jag tror bara, det känns som att de skickade spelet för att dö nästan. Men sen samtidigt så tycker jag... Det gör ju det. Men då liksom, varför då begränsa spelarbasen till att bara liksom, på Xbox One har 1000 spelare och PS4 har typ 3000 spelare liksom. Istället för att det skulle kunna typ vara 5000. Och det jag tänker där är ju det att konkurrensen försvinner. För att då spelar det liksom ingen roll om jag köper lite PS4 eller Xbox. Och då finns det liksom ingenting som drar mig åt något håll. Så att på något sätt så måste det också finnas en edge i den här. Det håller jag inte med om. Jag tycker,
den enda konkurrensen de egentligen tar bort tycker jag är ju det här med jag ska köpa Xbox för att mina kompisar har Xbox. Det öppnar ju mycket mer för annan typ av konkurrens, att du köper den som du tycker har bäst handkontroll eller som har bäst grafik och som har andra tjänster. Precis, och det är det jag menar också, att den edgen måste finnas där, för annars så kanske spelutvecklare känner att men varför ska jag köpa till både Xbox och PS4? Eller ja. Ja, men då kanske exklusiva titlarna hamnar på bordet igen. Att det liksom blir viktigare där. Men ja, samtidigt, bara för att man öppnar upp för crossplay så tror inte jag att du kan spela med dina kompisar på PS4 och Xbox One. För att det är inte samma typ av nätverk. Det är inte samma. Nej, precis. Du har inte dina vänner. Alltså, hur ska man liksom kunna hoppa i party med sina vänner? Det är lite som vad heter det? Rocket League på PC och PS4 ja, nu. Du kan spela tillsammans, men det går inte att hitta varandra. Nej, så på så sätt kommer det fortfarande det kommer fortfarande finnas kvar liksom, att vi liksom, jag måste fortfarande sitta på den konsolen som mina kompisar har för att jag vill ju spela med dem, men ja, du öppnar även upp för att kunna möta alla. Ja, precis, och så länge som den separationen finns så spelar det egentligen ingen roll. Då kan de ju öppna upp utan att det stör någon konkurrens överhuvudtaget. Ja, fast så nu är väl de som inte riktigt vill öppna upp för att de är leder just nu. Liksom de tjänar ingenting egentligen på att öppna upp det. Nej, men det förutom för lite goodwill gör, liksom. Gör någon det? Ja, förutom Microsoft. Spelutvecklarna. Ja, men vad tjänar Microsoft på det? Ja, men de samlar ju, alltså, det tjänas ju inga pengar av att de öppnar upp mellan varandra. Nej, men de vill ju ta i kapp, va? Alltså, de vill ju få bort det här dåliga ryktet med Xbox One, vilket har hållit i sig jävligt länge. Fast det är det jag tycker absolut de gör det. För att jag menar, jag kan känna så nu. De flesta av mina kompisar har PS4. Jag har Xbox One. Hade Xbox öppnat så att jag kunde spela med mina kompisar, det hade de ju tagit bort att jag hade behövt köpa en PS4 bara för att spela med mina kompisar. Det hade ju Microsoft vunnit på. Ja, precis. Det är sant. Så att du inte går över till PS4. Ja. Men sen, de hittar också nya sätt för att få sin konsol att vara positiv och inte vara det jävla svarta hål av bajs som det var, liksom. Men det är det. Och Sony är så här, men varför ska vi öppna upp så? För att vi är så här, vi vill ju få folk att köpa mer PS4. Alltså, folk köper för lite Xbox Ones. Så att Microsoft försöker få oss att det är liksom, men det är liksom det här, vår konsol är bra för vi gör de här grejerna. Och PS4 är bara, Sony, de är så här, men folk köper den vår konsol. Liksom, vi behöver inte öppna upp för att vi kan lika bra. Vilket är märklig attityd av någon som leder egentligen. För att jag känner att någon som leder borde egentligen bli mer och mer givmild. Ju girigare de blir, ju hårdare faller de sen. Och det har ju bevisats gång på gång på gång, kan jag känna. ja, men alltså nu är det. Hela nu Xbox One fuck-upen var ju till liksom, det var ju på grund av att de ledde. Så att ja, ledde och ledde. Det, är så, alltså, det gick ju bra för Microsoft, va? Ja. Men liksom, det är bara i USA de har lett egentligen. Och typ Storbritannien. Jo, liksom, men fortfarande kändes det var de en bra liksom ledande. Ja, men det är lite så här att de bara, men folk köpte 360, det är klart att köpa Xbox One. Ja. Sony gjorde samma sak på PlayStation 3. Alltså det var typ, alltså det var helt sinnessjukt när typ Kassirai bara, nej men alltså vår PlayStation 3, den är så exklusiv så att men folk kommer vilja skaffa två jobb för att kunna köpa en när den var så dyr. Så det är liksom helt insane att säga. Det är ungefär som Don Magic bara, nej men alltså de som vill spela offline, det finns en konsol för dem, men det är 360 liksom. Ja. Det är som, liksom vilket fuck you till de som liksom håller hårt vid de konsolerna. Men titta bara på Nintendo Wii U. Alltså nu har de baby over there. Nej men alltså de beräknade att de skulle sälja 100 miljoner Wii U. Ja. För att Wii hade gjort det. Ja. För de antog bara att folk skulle köpa Wii U. Jävla klipst. Och Wii U ligger väl på 12 miljoner sålda. Alltså det är sämsta konsol typ någonsin förutom typ Virtual Boy. Ja. Jag snackar inte skit om Virtual Boy, va? Förstå vilken förlust i pengar det är. Det är liksom en tiondel av den vinsten de hade tänkt sig från början. Ja, alltså det är också kul liksom att de tänkte så här 100 miljoner Wii U. Alltså om man tittar på Wii, hur spelen, alltså det fanns över 100 miljoner Wiis ute i handeln. Och ett av deras största liksom spel, alltså då man tänker så här mainstream spel för liksom hardcore gamers då, säger var så här Zelda Skyward Sword. Och det sålde inte så särskilt bra med tanke på hur stor användarbasen egentligen är, för att det var typ folk köpte en Wii, de spelar Wii Sports. Ja, precis. Och glöm inte Wii Fit. Och Wii Fit, precis. Det tankar väl ordentligt till Wii U. Det måste ha gjort det. Det är typ ingen som köpte det, va? Ja, har ens kommit till Wii U? Ja, det hette typ... undrar om det hette Wii Fit U? Wii Fit U? Wii Fit U. Jag undrar om det inte hette så. Jag måste googla. Kommer du ihåg i början när de släppte för sig Wii Fit och det blev en shitstorm i USA för att spelet hade sagt till en unge att han var tjock?
LOL. Och det var massa så här, ja, men det, jag vet inte om jag spelade Wii Fit, men det stod väl typ så här, you're overweight liksom. Och så blev hans föräldrar avslacka liksom, och så blev det sån i nyheterna. Jag kommer ihåg, jag tyckte det var jätteroligt. Det är ungefär som när min DS talar om för mig att jag är hjärndöd när jag spelar det här professor. Nej, vad heter det? Ja, Dr. Kawashimas brain candy. Ja, precis. Det var asroligt. Det var skitkul. Hey, you stupid. Ja. Your brain is 139. Don't fuck yourself. Och det hette Wii Fit U. Det gjorde det. Alltså Nintendo.se sida är verkligen kass. Oh, Wii Fit U. En oslagbar like kombination. Hela 77 övningar totalt. Herregud. Första övningen, armhävningar. Träna tillsammans med andra Wii Fit U-spelare och håll motivationen på topp i gruppen. Håll dig aktiv för Wii med Fitmeter. Oh my god. Vad fan är Wii Fitmeter? Mäter träningen utanför hemmet. Marken dirr. Jag tycker att du säger sig själv vad en Wii Fitmeter är för någonting, Jimmy. Alltså, jag gillar hela den här hälso-Nintendo. Jag kommer ihåg den Vitality Sensor. Oh my fucking god. Det är sämsta E3 någonsin. Är inte det lite kul ändå typ att Nintendo har sitt bästa E3 år någonsin? De hade typ ett spel. Jag hatade Nintendo under det här E3, men det får man inte säga utan att jag hatar det också. 45 minuter av fucking Pokémon. Fast Jimmy, det var inte bra. Då streamar ju typ 10 timmar. Jimmy, alltså, ingen... du är fan... förblindad av det där Zelda. Du är förblindad av nostalgin som Nintendo kör om och om och om igen. Nya Zelda ser jättebra ut. Ja, jag tycker det ser jättebra ut, men det ser inte ut som ett Zelda-spel. Jag vill ha klassiska... Så bara för att nya Zelda ser bra ut så betyder det inte att deras E3 var bra. Ja, men det här är, jag tror att jag hade en diskussion om det här i, när jag var med i P1 där och pratade om E3. Och då var det så här att därför folk tycker det här Zelda ser så pass vackert ut nu, för det ser vackert ut och jag har aldrig spelat klart ett helt Zelda-spel i hela mitt liv. Halshugg mig. Ja, men nu när jag känner knivarna kommer flygandes mot mig när jag säger det här. Men det är liksom som att som Zelda-fan har man haft den här drömmen om att få det här spelet under en så pass lång tid. Så när det nu uppfylls, även om det är något för sent om man ser i utvecklingen mot andra spel som kanske redan har varit i det här stadiet, så blir det liksom som en dröm går i uppfyllelse och det är väldigt svårt att gå ifrån den drömmen och se liksom det blir lite som utsidan av det, utan man blir så himla glad över att det här uppfylls till slut. Det blir lite som den här Mirror's Edge-hypen så här. Jag har väntat på det här spelet i 10 år typ. Ja, fast det här är fan annorlunda ändå. Alltså, det här alltså, jag håller inte med. Nej, men det är klart, för du är förblindad. Nej, du tycker ju Nintendo inte är samma sak år efter år. Men nu gör de inte samma sak. Det är det som är grejen. Nej, jag måste hålla med Jimmy här. Nya Zelda är ju jätteweird. Det är inte alls vad de brukar göra. Det ser inte ens ut som ett Zelda-spel. Nej, men det är någonting som många Zelda-fans har haft om dröm väldigt länge. Om man får den här öppna, stora världen, som jag har förstått det. Mm. Fast ja och nej, vi har ju fått den öppna. Alltså Twilight Princess skulle ju vara på ett sätt det som skulle ge det öppna värld, men det fanns ju ingenting att göra i den. Ja, alltså, precis, så alla fansen ropade ja då, och sen så kom det ut och så alla fansen var så här, fast, ja, fast nej. Ja, fast, fast folk ropade inte riktigt ja över det stora öppna världen. Folk ropade ja för att det såg ut som ett vuxnare och mörkare Zelda. Vilket blev liksom här Space World-trailern de hade 2000. Efter Ocarina of Time hade släppts och det. Då var det liksom en strid mellan Link och Ganondorf. Och de ville ha det spelet. Och sen kom Wind Waker. Ja, just det. Det var ju liksom den grejen. Och nu ska vi äntligen få det här stora... Fan, vad får precis, det Zelda? Vi ska äntligen få det här Zelda, säger ja, du. Men varför behöver det vara något negativt? Det behöver inte vara negativt. Negativt. Det är bara din förbindelse. Du måste medge att du är inne i den här... Nej, fast alltså, det är det att jag hade ju... Alltså, herregud. Folk hade man lyssnat på den här hela podcasten. De vet ju fan att jag bashade på Nintendo tiden. Jag tänkte att de har bara Zelda med sig. Vad är det liksom skit? Men alltså det var bara att de hade en sak när den var bra. Det dög liksom. De hade nej, två saker. Nej, det dög fan inte. Jag tycker att det dög. Hellre nej. Att de har en bra sak än att vi ska sitta och typ kolla på typ Vitality Sensor. Och sen fast vi fick ändå titta på 45 minuter Pokémon innan vi fick se Zelda. Ja, fast de hade Let's Play. Jag har gått på toa 3 gånger och missat ingenting. De streamar ju Zelda i så här 3 dagar. Det var typ så här 12 timmar Zelda. Jo, men ska det liksom fortsätta tillräknas i deras E3? Den stora dagen liksom där alla andra. Tycker jag. Alltså det, ja, jag tycker alltså, jag tycker alltså, jag menar, man kollar nu efterhand vilka spel som folk kommer ihåg. Alltså, Nintendo, det var ju typ en drop Nintendo mic för dem. Nintendo pränta in det i 3 dagar Zelda. Man har väntat på den här Zelda-grejen så pass länge under så pass många år så blir den stor hype kring det. Det är så. Det är personen som tyckte mest effekt på bäst på showen.
Fast det var det ju. Nej. Nej, okej. Okay. Vilken var bäst, har du? Emma tycker Mass Effect är bäst. Nej, men okej. Okay. Det är precis personliga... samma anledning som kritiserar just nu. Nej, inte alls. Om jag ser till stora hela mässan, vad folk reagerade mest på, vad som var störst för tiden och så vidare, då måste jag väl säga att Microsoft med sin konsoluppdatering tycker och ny konsol var det stora som hände. Ja. Jag känner en... Jag vet inte riktigt, men jag tycker... Alltså, jag vet inte, jag tyckte att Nintendos visning av Zelda, alltså Zelda var ju typ best of show typ, av flera. Ja. Nej, jag tycker I inte. I smell fanboys. Nej, men alltså jag tror ändå liksom att det var, jag tror att det var smart av Nintendo liksom bara, men vi har det här att visa för att det är det vi har. Ja, men det tror jag också. Men å andra sidan så jag vet inte ifall det är smart av dem att visa det enda de har, ifall det är det enda de har. Det är bara det enda de har. Det gör inte det till ett smart fast, val. Det gör det till det enda de har. Jag ser inte det så. Jag ser det mer som en de släpper det Zelda nu som en stor distraction så ingen ska fråga varför de inte visar den nya konsolen. Och sen kommer de smälla till med den nya konsolen. Jimmy, han blir swept off his feet, vet du. Det är slime move av Nintendo. NX nämndes en gång och det var på Ubisofts pris. Ja, men de sa ju att de inte ska ha NX. Då tycker jag jo, men det är ändå... intressant att det nämndes på någon annans. Det var det enda, liksom. Men absolut, jag tror att de absolut visade Zelda as mycket bara för att slippa prata om det. Och det lyckades ju. Ingen pratade om NX. Alla pratade om det där. Ja. Den som såg Zelda bra ut. Det kan inte jag förneka heller. Breath of the Wild, tror jag. Ja. Mm? Det ser riktigt bra. Alltså, det var bara så här, det som jag ville ha haft av Zelda, det jag sa liksom efter Skyward Sword. Okej, jag vill ha en öppnare värld. Jag vill liksom ha att det ska liksom upptäcka glädje måste finnas där. Det måste liksom finnas... Alltså de måste göra någonting med världen och dessutom de gör det. Sen kan ju spelet bli jättedåligt, men det ser bra ut. Proving a mass point. Ja, fast jag sitter inte här och förblindar av nostalgi. Det är liksom bara så att, vad vill jag ha? Det här tror jag att jag kommer få, därför blir jag glad. Precis som alla andra spel. Precis som att därför jag tycker typ Sea of Thieves var typ spelets bästa, eller mässans bästa spel. För att vi det här, ser det fantastiskt det ut. Det gör ja. Ju det, och det var liksom bara så här, och det också handlar också gud, om förväntningar. Koppus, kan du säga jar? Jar. Men det måste du köpa till Xbox-kabel så får vi spela det. Nej, PC i mig. Nej. Nej. Alltså jag måste ju komma ut här nu alltså lite grann. Okej, okay, kom ut. Jag spelar inte på konsol längre. Alltså min Xbox är inte ens inkopplad. Men så får du inte göra. Men du är aldrig online ändå. Vi bara spelar PlayStation. Nej, vi spelar. Nej, jag spelar Xbox. Du har inte varit inne på hur länge som helst. Vi spelar typ bara Xbox. Jag rör knappt min PS4 längre. Nej, inte jag heller faktiskt. För att vi har mest på Xbox. Och sen så... Ja, men ja, det gungar lite fram och tillbaka sådär. Ja, det... men alltså, det beror på lite vad spel. Men alltså, det är så här att... Nu har jag köper typ de flesta multititlarna till min Xbox. Och jag köper PlayStations exklusiva spel. Och de har inte så många. De har inte dragit igång det än. Alltså det är typ Uncharted 4 liksom, är typ deras första first party spel sen typ launch som Bloodborne? Kom till PS4. Mm. Ja, men Bloodborne är second party. Jaha, då, det är inte Sonys egna interna studios utan det är liksom Uncharted verkligen det första. Ja, det är typ sen Killzone. Och problemet är ju att jag har ju lämnat den här gamla världen bakom mig med så här vanliga tv-spel. Nu det är ju bara VR nu liksom. Hör du? Vanliga världen. Ja. Det är tydligen inte exklusiva för den här människan. Framtidskapus. Eller hur? Lyxkapus. Sitter jag och klappar min virtuella hund i mitt vardagsrum. Duktig pojke. Nästa gång jag träffar och fika med dig, Kapus, så vill jag se att du ser ut som en Terminator. Nej, men vi kommer ju träffas i VR. Ja, oj. Det är exakt. Jag loggar in varje dag och väntar på dig. Går till vårt virtuella Starbucks. Dricker en kaffe. Nintendo, man kan tro att det är på riktigt. Eller det Nintendogs, det var banden med bra, ett bra spel. Ja, oh, nej, inte Nintendogs. Jag älskar den Nintendogs. Det var skitkul i en vecka. Då vill du ha en Nintendogs VR liksom. Nej, alltså jag känner alltså, det var någon på Reddit som skrev om det. Jag gjorde en tråd om det att det faktiskt hade varit ett jäkligt bra spel till VR. Det hade det ju varit. Det hade det faktiskt. Det och Super Mario. Hade haft en riktig hund och klappa Super Mario på VR. Ja. Alltså jag spelade Lucky's Tale. Det här spelet som bundlas med det är gjort av Oculus Studios som är plattformsspel i VR. Jag vet inte om jag har sett det alls. Jo, jag vet vad det är för någonting. Ska inte det vara dåligt?
Ja, det beror på vad man jämför med. Jag tyckte det var ganska trevligt faktiskt. Sen fick jag det gratis också för att jag regade mig på Oculus hemsida. Så man kan inte klaga. Men det gjorde mig framförallt väldigt övertygad hur kul det hade varit med ett Mario-spel i VR liksom. Intressant. Alltså typ en av de grejerna jag är typ mest peppad för med PlayStation VR som jag har bokat är nej, men det här att man ska typ, du ska typ kunna sitta som att du får en tv-skärm i dina liksom glasögon och så kan du typ alltså det så att skärmen blir stor. Jag vet inte, man kan spela varenda spel så. Det skulle vara så kul att liksom bara kunna projicera en skärm någonstans. Alltså det kan man göra med viben också. Problemet är att när du gör det, om du till exempel kollar på en film eller någonting, det är då du verkligen blir uppmärksam på hur dålig kvaliteten är i skärmarna liksom. Så att jag blev jättebesviken på det. Jag behöver något spel, till exempel Job Simulator. Det är ett jättebra spel som för att liksom så här, ta uppmärksamhet från tekniken och bara liksom göra att jag glömmer bort att jag har headsetet på mig. Men du vet, när jag spelar ett spel som jag vet hur det i vanliga fall ser ut på min datorskärm, då kan jag inte göra det. För då det är det så här, varför spelar jag liksom det här i så här dålig grafik? Liksom? Det blir ungefär som 3D-glasögon på 3D-film. Exakt. Det, liksom blir så här, det är bara i vägen och jobbigt och det blir varmt och glasen i marien. Det är lite det som är grejen också. Ett av de spel man fick testa på webballen var heter The Blue, jag vet inte om ni känner till det. Var det Ego? Alltså jag vill jättemycket ha Eagle Flight VR. Det såg jättekul ut. Det såg ju hemskt ut. Scrubs by Eagle. Men i alla fall det är i alla fall The Blue är ett sånt här spel där du står under vatten och så bara glor du på typ fiskar som åker förbi. Fan vad pepp. Många online tycker att det är typ ett av de häftigaste spelen och speciellt så för att visa för folk för att det blir liksom så här, oh, där kommer en stor blåval och såna grejer. Men ja, när jag står där så problemet med det är att jag vet hur en fisk ser ut i verkligheten. Nej, fy fan vad jobbigt. Och jag menar verkligen så och headsetet kan inte lura mig att det är en riktig fisk. Sluta ljug. Ja, men det är ju så. Och när du sen spelar någonting som till exempel Job Simulator eller något annat spel som kanske har en mer cartoonig stil eller mer någon typ av stil som inte försöker imitera verkligheten, då är det mycket lättare att glömma bort att man är i headsetet liksom. Alltså då tror man liksom, då intar man den här pixelrollen själv liksom. Ja, men lite så. Jag tänker inte, eller man ser en fisk och bara slura, ljug. Så ser fan inte en fisk ut. Oj, vad cool. En blåval. Jag vet hur en blåval ser ut. Det där var en vit haj. Dåligt. Vilket skämt. Jag simmade i Karibien. Dessutom kan jag inte stå under vatten utan att andas. Så himla orealistiskt det är. Man behöver inte hålla andan. Kapen sätter på sig headsetet, drunknar. Det är jävla realistiskt. Jag är övertygad. Så, i alla fall, det är också en annan anledning till att det är någon som har gjort en mod till GTA 5 så att du kan köra det i VR. Och många säger att det ska vara helt fantastiskt. Och det låter ju fantastiskt att du får hela du vet, den här världen i VR kunna utforska och åka runt i bil och sånt. Men jag vågar nästan inte göra det för jag är rädd att jag ska bli jättebesviken just för att det är också ett spel som försöker se rätt realistiskt ut. Jag är rädd att det inte kommer att se så kul ut i VR liksom. Du får ladda ner en mod som gör att det blir mer stilistiskt då. Men kan man få typ en mod så att hela GTA blir typ så här cell-shaded som Wind Waker? Jag vet. Det är awesome. Men jag tänkte med Vive. Jaha, okej. Okay. Innan du börjar. Men alltså, visst fanns det såna här, alltså grejer med Vive är också att du får de här stavarna som mäter ut rummet också, eller hur? Ja, just det. Men är det inte någon sån här större kamera eller vad det är? Boxar som sätter ut vilket område du kan röra dig inom. Men det är väl också skillnad mellan Oculus och Vive, va? Ja, typ. Alltså, Viven är ju designad för det de kallar room scale. Så där får du med två lightboxar, tror jag de är, lightboxes, lighthouse. Jag vet inte vad de kallar dem. Två små boxar som du skruvar upp i taket. En i varje hörna av din play area. Sen skickar den ut ljus som de här sensorerna på ditt headset reagerar på. Och så att datorn helt enkelt vet hur du vrider och vänder dig. Och det är egentligen exakt samma sak som Oculusen gör, bara att Oculusen gör det tvärt emot. Oculusen har ju LED-lampor i headsetet som du sen har typ en webbkamera på skrivbordet som den
fånga upp. Ah. Skillnaden här är att du har två stycken. Du har en i varje sida av ditt rum så att du kan gå runt, du kan vända dig om, du kan vända och vrida dig åt alla håll och de kommer fortfarande se dig, medan på Oculusen har du bara en. Du kan sätta till en till. När du använder Oculus Touch så måste du ha en till. Det ingår i boxen också, eller kommer ingå. Men de är ju fortfarande på skrivbordet är det tänkt. Så att det, de är ju, det är en gång den här skillnaden mellan room scale och sitting down experiences liksom. Mm, mm. Så, men det funkar smidigt. De behöver inte heller vara inkopplade till datorn, vilket kan vara värt att nämna. De behöver bara ström. Interesting. Sen mappar man ju upp sitt rum i datorn, så att då har man det här chaperone-systemet. Så att om du till exempel går för nära en vägg, håller på att gå in i den, då kommer det upp en sån här virtuell vägg i spelet som visar dig att nu får du typ vända dig om. Och det är ju, man måste ju ha det, annars... Det känns ganska användbart faktiskt. Ja. Alltså det hade ju inte gått annars. För att det blir ju... När du sätter på det headsetet så vet du ju vad som är fram och bak. Men det tar ju 30 sekunder, sen vet du ju inte det längre. Nej, precis. När du snurrat där runt två gånger så är det ju helt omöjligt. Så då måste du ha ett sånt system liksom. Vad är det mest chockerande stället du har upptäckt att du har stått vid när du har tagit av dig din Vive? Alltså, i handfatet. När har du varit kär? Alltså det är inte så att jag går runt i min lägenhet i headsetet. Men helt plötsligt så befann jag mig i kylskåpet. Men central. Antarktis. Det här, jag är fan i Göteborg helt plötsligt fan. Men visst, det är ju väldigt lustigt när man spelar spel och man... Alltså jag brukar själv tänka så här när jag har spelat klart och så här, vilket håll tror jag att jag är vän? Ja, men jag tror att jag är vän mot datorn, så tar man av det och säger man typ åt andra hållet. Det låter inte så spännande, men det blir en rätt så rolig känsla. Man lurar ju liksom. Ja, men du har ju liksom, jag med om. Men du har ju liksom men det är som ibland man tror det. Men det är som ibland när man sover och säger när man liksom vaknar liksom, så tänker man vilket håll ligger jag åt liksom. Nej, Jimmy, det är fan bara exakt. Du. Jag förstår exakt vad du menar. Ibland så här, men speciellt om man är så här riktigt sjuk, så kan det vara ibland man typ ligger i sin säng och så bara, vart fan är jag vän nu? Alltså, var är väggen? Och så rullar man ner för sängen och typ slår sig. Ja, okej, det brukar ju kanske. Nej, det har inte hänt mig alls. Det är därför Jimmys pappa tog bort hans våningssäng. När jag var liten fick en spjälsäng som 15-åring för sängen sen skulle rulla ner. När du var liten, alltså när du var bebis, du menar spjälsäng? Nej, utan när jag var 4-5 år, för jag och min syra vi delade rum och så hade vi en våningssäng och hon sov överst och jag sov under, men jag hade ändå en så här staket liksom skena så att jag inte skulle rulla ner. Jag har också varit liten en gång i tiden. Det kan ingen tro. Nej, jag var ju trots att en och en halv meter när jag ploppade ut. 1,30. Vad spännande med Vive. Alltså jag är så jävla pepp på VR, men det är så dyrt. Ja, det är ju tyvärr det. Sen ska man köpa spel till den också, vilket det rullar iväg snabbt liksom. Men spelen är inte så dyra än, va? Nej, det beror på hur många du ska köpa. Jo, nej, men alltså, ett spel kan vi inte gå med en typ 200 spänn, va? Jag köpte 35 spel förra veckan. Herregud! Oh Jesus, Eagle! Det var ju Steam-rea. Jag fan, jag köpte ingenting från Steam-rean. Inte jag heller. Jag tror jag köpte 45 spel totalt. 35 av dem var VR-spel, typ. Nej, jag öppnade inte upp Steam på rean. Jag tycker att... Hur mycket går ett VR-spel på, Bassan? Alltså, är det samma pris? Nej, alltså de flesta idag som sagt är såna tech demos och early access spel, så där brukar ligga allt från $5 till $15. Sen finns det vissa som är lite mer så här klara, då ligger de kanske på $25-$35. 35 kanske är det dyraste jag har köpt. Nu när du har så stark dator. Ja, det är riktigt stark. Alltså. Ja, riktigt stark. Alltså, det är jävla, alltså, den drar mycket i bänkpress. Alltså, jag sitter på den nu. Alltså, den bara lyfter hela mig. Den lyfter armhävningar med mig. Ja. Men så alltså, ska du köpa Star Citizen? Alltså, jag vet inte. Ja, alltså, Star Citizen är sånt spel som jag tyckte verkar häftigt från början. Men jag är fortfarande så här... Jag vet inte, är det kul? Alltså, vad gör man i det typ? Kommer de ha VR-stöd i det? Jag vet inte. Jag blandar alltid ihop Star Citizen och Elite Dangerous. Ja, nej. Elite Dangerous är typ budgetversionen. Ja, jag köpte Elite Dangerous i alla fall. Det finns Elite Dangerous ser riktigt nice ut. Men det har VR-stöd, så att det är kul att prova. Jag har spelat i 32 minuter, så att det är well worth. Liksom. Men jag undrar om inte Star Citizen kommer någon gång ha... Alltså, det... Det känns... Alltså det är också samma åk runt sådana rymdskepp. Det känns väl obvious VR, liksom...
typ det mest här framgångsrika crowdfunding-spelet någonsin typ. Mm. Om man räknar bort från Minecraft kanske. Mm. Alltså Minecraft är inte riktigt samma sak. Men alltså ändå 80 miljoner hade de väl tjänat ihop eller något sånt där. Mer än det kanske. Vadå på sin Kickstarter? Star Citizen, nej men alltså de hade ju Kickstarter och sen så kan du ju fortfarande donera pengar. Ja, sådana after Kickstarter. Jag ska se Slackerbacker. Slackerbacker, så var det. Jag vet inte vart man kan se. Det är länge sedan, ett tag var det så här, typ varje vecka var det så här, nu har Star Citizen nått så här många miljoner, du kan ju köpa så här, typ skepp och sådana här grejer som du inte kan använda än typ. Ja, jag tycker det är märkligt. Alltså, så här, det är typiskt sådana här early access-trenden som råder nu. Det är tråkigt att köpa ett spel flera år innan det är klart liksom. Fast den börjar väl avta mer eller mindre. Alltså Kickstarter, det är inte många spelsidor längre som så här rapporterar om Kickstarter-grejer. För att det är inte intressant längre. För det är liksom det är gjort. Nu är du ju en console-gamer, Jimmy. Mm. jag menar på PC känns det supervanligt fortfarande. Och då menar jag inte bara Kickstarter, men även så är Steam. Alltså det är allting i early access liksom. Ja, men Steam alltså, jag skojar verkligen inte. Av mina 35 VR-spel, jag skojar nog inte om 33 av dem är early access liksom. Ja, men det är alla till VR också. På rak arm kan jag bara tänka två stycken som inte är early access. Så det är Job Simulator och Hover Junkers. Jag tror inte Hover Junkers är det i alla fall. Kommer Kerbal Space Program få VR stöd? Jag tror inte de har utannonserat någonting, men det är många som requestar det. Mm. Jag vet inte hur det hade funkat. Ja, det jag är mest peppad för är ju pinball. Pinball? Ja. Det är. Ja, det är en av de stora sakerna som gjorde att jag tyckte det var faktiskt värt att köpa Viven. Så det finns ju ett spel som heter Pinball Arcade. Finns på typ alla möjliga plattformar. Jag kan säkert spela det på typ såna Tamagotchis från McDonald's. Det vill jag be till. Grejen med det i alla fall är att de gör alltså de emulerar riktiga pinballspel som finns i verkligheten. Och jag gillar pinball jättemycket så att jag spelar det skitmycket och de har utannonserat att de kommer ha VR-stöd så min tanke, vilket många på nätet har gjort redan också, är att jag kommer koppla in så att mina knappar på ett av mina riktiga flipperspel kommer vara kopplade till datorn så att jag kan typ spela mitt flipperspel, ta på mig Viven, starta datorn och se ett annat flipperspel framför mig när jag spelar på min riktiga. Fattar ni vad jag menar? Ja. Du typ reskinnar ditt. Eller hur? Alltså det kommer vara helt amazing. Jag älskar att spela mitt flippenspel, men har en tv framför så jag ser ett annat flippenspel. Jag menar, hallå, jag vet inte hur stora lägenheter ni har, men jag har inte plats till liksom typ 20 flipperspel i min lägenhet. Det låter faktiskt coolt. Det är skillnad från när ni var wowade över det akvariespelet så du kan faktiskt gå till ett akvarium. Eller hur? Det är bara blåvalar och gud vad roligt! Det hör ju inte till vanligheten, men jag känns som att jag har hållit med dig Jimmy typ tre gånger idag. Men jag vet, det är helt insane, något har hänt. Det är bara för att du har slutat spela på konsol. Jimmy är fan på sassy mode också. Jag är on point idag. Ja, men det är lite så här som att liksom så här, jag köper hem en McDonald's burgare och sen så drar jag på mig mitt VR headset och så bara, oh, det är en stor stek framför mig och jag äter den och den smakar hamburgare nu. Ja, det är exakt så. Hade inte det varit fantastiskt? Yeah! Nej, det är fantastiskt. Det är väl det som är hela meningen. Vad ska vi annars med VR till om vi inte ska ändra vår vanliga verklighet? Liksom. Jo, men man behöver ju inte ändra det som är liksom så här, jag ska spela gitarr, jag kopplar in min gitarr till mitt VR-headset så jag får en helt annan gitarr. Det är inte samma sak. Det hade varit om du står och jammar i ditt rum, sätter på ett VR-headset och helt plötsligt står du på världens största scen med ett publikhav. Ja, fast det är inte det är frågan om här. Här är ju helt enkelt frågan om att jag ska stå och spela flipper fast jag vill göra det på mitt VR. Fast ja, men han ändrar hur det ser ut och vad det är liksom för alltså, jag har bara två flipperspel i min lägenhet, men med hjälp av mitt VR kan jag ha alla flipperspel som har släppts i hela världen någonsin. Det är ju det som är hela grejen. Ja. Fast det är fortfarande lite samma sak, känner jag. Nej, men det är bara för att du inte har spelat flipperspel. Du är sån som tror att alla flipperspel är samma bara för att det är en kula och två såna flippers. Ja, du är inte upplyst, Robin. Nej. Wake up, wow. Sheeple. Oh my god. Det är fantastiskt. Ja, det är faktiskt fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Nu får du ge upp ditt VR-spel. Du får köpa Overwatch och spela med oss på Xbox. Nu ligger du efter kapet. Alltså Overwatch är sjukt bra. Eller så bara säljer jag min Vive och köper ett PS4 och spelar PSVR. PSVR är ju lite som, det är ju VRs Wii liksom. Ja, så 100 miljoner sålda då.
Ja, men det ska få det som skit. Nej, det kommer bli asroligt. Sluta förstör för mig. Jag är skitpeppad. Jag förstår inte för dig, jag bara försöker få det över till. När jag spelar PlayStation VR, jag har inte sett något bättre än det. Så det är lugnt. Okej, det är så du tänker. Ja, men det, ja, precis, det är liksom så här, jag kommer inte röra något annat heller. PlayStation VR, that's where it at. Så att, och Super Hypercube. Super Hyper. It's a Super Hypercube. Tänk, är inte det som såhär, du vet, det var en sån YouTube-video som var helt viral för några år sedan. Det är sån typ japansk human Tetris. Är det inte typ det? Ja, men jo, men det är typ det. Fast, ja, fast du, det är inte det du. Fanns, det fanns ju till Kinect också. Ja, men det är inte som att du ska lägga dig i formen, utan du har ett objekt som du ska träffa ett hål då. Det låter jättetråkigt. Nej, det kommer asroligt. Tetris låter också jättetråkigt. Tills man spelar och så är det fantastiskt. Det fanns nej. Ju, det för övrigt fanns ju två Tetris-spel till Virtual Boy. Jaha. Jag tror jag har båda två. De är rätt så bra faktiskt. Ja, men fem minuter du kan spela Virtual Boy när man får ont i nacken och ögonen. Jag fick aldrig runt i nacken av Virtual Boy. Nej. Jag får mer runt i nacken av HTC Vive än jag fick av min Virtual Boy. Ja, men det är, ja, men det är för att du har så otränad nackekapel så att det är Virtual Boy. Jag är inte van vid att vrida på nacken så mycket fram och tillbaka. Virtual Boy höll praktiskt taget upp ditt huvud. Skulle jag inte kunna göra en sån ställning till min Vive? Jag bara kan sitta så här bara när jag spelar typ Lucky's Tale och bara hänga i den liksom. Och hela podden när du pratar om att du köpte en Vive för att du kan röra, du behöver inte sitta still. Och nu bara, jag vill ha en jävla sele jag kan hänga i från taket. Ja, jag vet inte. Jag kan väl få lite av både och eller det. Oh, nej, runda av. Nu rundar vi av. Nu rundar vi av. Och vi finns på spelsnack.com och vi finns på facebook.com/spelsnack. Vi finns på YouTube. Vi finns på iTunes. iTunes. Ni har fortfarande inte lagt några stjärnor. Så att, jo, vi har fått en till. Har vi det? Ja, vi har 10 betyg nu på iTunes. Håller vi på att avsluta allt nu eller? Ja, ja. Det är så här det går till. Vi rundar av nu. För Ica stänger om 30 minuter. Jag måste gå och handla pannpizza. Ja, och vi vet ju att det tar lång tid för det. Jag ska ta på mig min HTC Vive så jag är där och Ica. När jag hälsade på Kapus upp i Luleå och han bara typ, det tar en timme att gå till affären. Det tog en timme att gå till affären! Nej. Jag orkar inte det här en gång till. Och vi finns ju på RSS-flöden och ja, vi finns lite överallt. Men ni som, du som har gett betyg, fan, en stjärna till dig. Stjärna till nej, dig. Fem vi stjärnor till. Robin, nu var du snål. Fick vi fem stjärnor den här? Fem stjärnor. Ja, men det var därför jag sa, du som vi fick stjärnor, ja men okej, en stjärna. Men ja, du får fem stjärnor då. Givetvis. Och Kapis, du ska köpa Overwatch och spela med oss. Nej, jag ska gå ut och fånga Pokémons nu, hej då. Och så säger vi alla hej då. Som kommer ta en timme. Kommer att lätt hitta tre Pokémon på vägen till Ica. Ja, tre super. Nu säger vi allihopa hej då. Hej då. Hej då. Hej då.
Mm.